Jo, då var det igår en sån där lugn och sansad, nästan hysteriskt lugn och sansad. För jag såg många av handlarna, de satt och läste matsedlarna från olika restauranger runt börshuset. Så jag tror inte de fokuserar så där väldigt mycket på volymer och på indexen här. Det som igår var den stora nyheten så att säga, det var ju att det kom in en del nya köpare till Cisco efter den starka rapporten och framförallt den optimistiska framtidstron från ledningen. Så den steg ju nästan 10% igår. Men igen, under rätt så blygsam volym. Och indexvolymerna fortsätter att falla tillbaka, så nu ser det nästan patetiskt ut. Det räcker med att man hostar så rör sig indexen. Det som hände med Facebook var att den föll ner under det som har kallats för bottennivån, $20. Men på efterbörsen nu sent i natt såg jag att det kom tillbaka en del köpare också. Annars så kommer det förmodligen att bli en som vanligt fredagsdag. Den stora frågan är om man vågar stanna kvar över helgen när det är så här många osäkerhetsmoment.